Tja, kom tillbaka till GTA Online. Är det bara en vanlig dag i GTA? Med någon hillbilly som springer efter och trycker ut oss i bilen. Sitter de snubben och så här hardmask eller vad, en kattmask och bara glider med sin motorcykel på vår så här 2 miljoners bil och bara... Det är en vanlig dag i GTA. Det ska du ha. Vi ska gå upp på en garage store och se dem. Den här snubben är så skön crewmedlem alltså. Varenda gång vi lirar race alltså, så har vi någon grej på riktigt. Alltså vi pekar fel mot varandra. In i döden alltså. Så fort vi ska köra förbi varandra. Båda bara drar fram sitt finger alltså. Och typ pekar på varandra tills de måste köra in i väg. Alltså det är typ så illa. Jag vet inte hur det börjar. Det blir så här skummaste traditionen. Och jag typ dör alltid när vi gör det. Det är så skumt men kul. Men vi visar sitt garage. Absolut. Alltså vi har visat några av mina garage. Vi har några kvar att visa. Några av mina garage ska visa. Men jag tänker vi ska också, som jag sa. Det var många som tagit på det som jag sa i garage nummer 2. Att det vore kul att ha garage hos crewmedlemmar. Så att... Vi ska börja med det, jag ska börja med det. Se om det är då den första. Så att ifall ni har ett garage som ni vill visa, så antingen så typ såhär, skriv till mig på Twitter. Så kan vi hitta en session tillsammans. Eller så ifall ni är inne i samma game som mig, så hoppas vi för tid liksom. Han bara hoppsan, jag såg inte det här. Han körde rätt av vägen. Men det är sånt som händer. Han bara hoppsan. Det är som man gör. Tror inte. Men så verkligen, skriv till mig på Twitter eller typ skriv till mig in i gamet eller vad som. Så försöker jag hitta denna, så kan vi ha en garage för och se. Det vore kul. Jag är taggad, det är kul att se andra bilar. Alltså jag tycker bilar i GTA typ det roligaste jag vet alltså. Så att verkligen, ifall folk har garage för som vi visar, så är det är kul alltså. Det är kul att se vad för smak andra har. Alla är verkligen olika smak i GTA. Vissa gillar såhär gamla... sköna, det där var tight, jag lyckas skriva med mina. Vissa gillar sköna veteranbilar liksom, andra gillar snabba superbilar med färgstarka kulörer. Och jag säger det medan jag sitter i en crewfärgad superbil, alltså jag är på riktigt liksom. Jag är nog mer det hållet att jag gillar svarta fällor, det bästa med GTA. Men jag gillar mer clean, alltså jag sätter typ custom tires på nästan inga bilar. Neon håller mig väldigt så här sparsmak med. Och sen så färgstarka färger. Jag föredrar typ så här mörkare. Alltså vår typ så här vår T20 är en så här mörk lila färg med det. Om typ många av våra bilar så här var helt svarta liksom, vilket nice. Den FM:n är wow, vad lagat till där. Den är ju starkaste neonbjolfärgen liksom, men det är för att det är crewfärg. Men det är ärligt talat så är det för att det är bra för thumbnail att ha den här starka blå bilen. Alltså den när man tar så här bilder till YouTube videos alltså, så det är alltså thumbnail typ det viktigaste liksom. Har man bara svart bakgrund. Jag hade det en gång på när vi körde så här slasher, alltså det var helt kolsvart bakgrund. Det är nice, men det blir inte jättedragen. Så man behöver så här starka färger, mycket blått också. Alltså på riktigt blått är så här vetenskapligt bevisat att det är mer visningar när man har blått i sin thumbnail. Jättekonstigt det är så, men därför är det så jävla Just Cause 3 thumbnail typ så här 80% blått. Och då blir den här blåa bilen, eller typ så här, en sån här lila motorcykel blir perfekt. För de blir så färgstarka, så man verkligen bara ser dem sticka ut något så sjukt. Så det är en annan inte varför bilen ser ut som det är. Men jag tycker det är helt okej, okay. Jag gillar. Vi ska få kolla en Cerons garage. Jag är taggad. Vi har bara några bilar här. Men han har 5 bilar. Och han har... Se det vad det är, det är Fast and Furious garage ju. Oh nice! Fast and Furious. Nej vad coolt. Alltså det är asoft ju. Okej, så han har Pegassi... Vilken bil ska det här vara? Han har nya Pegassi Reaper. Har de haft en röd Huracan i GTA? Eller i Fast and Furious? Eller har jag missat? Ska ta bort spoilern. Vilken film är Reaper ifrån? Vi kollar. Jag är inte helt säker, jag känner inte... Röd Lamborghini. Vilken Fast and Furious film kan den ha varit med i? Sjuan. Ja, jag kommer... Det är säkert någon som kommer ihåg. Jag är jätteläsig, jag kommer inte ihåg det. Men den ser nice ut. Det är nice Reaper. Och sen har han Daytona. Ja, ah, den är fet. Den är med 6:an var med va? Oh, fet Daytona. Jag tror att med 6:an var med va? Den är nice. Den var typ snygg. Men coolt, han har fått till färget bra också. Men såhär rosa röd liksom. De dog där ute. Rest in peace, de snubbarna. Ruby. Det här var en nice bild. Det här var ju Fast and Furious alltså. Och sen har vi... Åh, det är från Tokyo Drift. Asså, den är så snygg. Alltså jag vill typ pimpa om vår bil så här då. Alltså jag har 2 stycken Asimovs. Eller jag vet inte, 2 stycken Sultan. En som ser ut som Asimov, en som ser ut som Ultimate Offroad bilen. Den här var nice alltså. Den här var riktigt nice. Den här var riktigt nice. Jag gillar den här. Den ser verkligen ut som Sean's bil i Tokyo Drift alltså. Det var soft. Det var riktigt soft. Snyggt jobbat. Den var snygg. Jag hade satt på andra fälgar. Men jag vet inte hur fälgarna är i filmen. Så jag kanske gjort dem så här true to the movie. Den var nice, den var snyggt jobbat, den var bra.
Ja, vi har Paul Walkers GTR. Ja, från... Var det femman? Ja, det var femman, i slutet på femman som jag körde iväg med efter bankrånet. När de åkte typ till Bahamas eller vad. Nej, det är coolt alltså. Bra lirat. Det var... Alltså så bra. Den var snyggt gjort. Den var riktigt snyggt gjort. Den var, alltså den här Elegin, jag gillar den. Jag gillar den jättemycket. Men alltid, alltså typ sen, jag typ tar den här bilen och kör ut den för den är så snygg. Men typ efter 3 minuter så tröttnar man på den. Man bara, ja varför köpte jag en Elegin och betalade så mycket för den? Det är typ såhär standard Elegin alltid liksom. Nice bil i alla fall. Snyggt jobbat. Ser ut som Paul Walkers GTR alltså. Och sen med Dom's Charger. Jag har ju också min Dom's Charger. Den ser lite annorlunda ut. Vi kan ropa in den sen så kan du få kolla på den. Den är lite mer såhär gjord av mig själv liksom. Inte såhär jättebalanserad, eller baserad på firman. Den är såhär baserad på den med såhär en egen twist. Men den här såg ut som Dom's Charger alltså. Alltså den var snygg. Den var snygg. Nya bilar typ. Du kan fixa den gröna bilen om honom hoppar ut ur planet på sjuan. Ja det är sant, det skulle jag kunna göra. Det finns många till bilar man skulle kunna fixa också. Alltså det finns ju en hel, jag såg en sån forumtråd för jättelänge sedan med massa så här Fast and Furious-bilar som var fett cool. Det finns många bilar man kan göra därifrån alltså. Men den här, ska visa mitt garage när jag ser. Visa nu. Visa nu. Var bara 5 bilar här. Vi kan gå på garage från någon annan också, för annars kommer det bara bli så jättekort avsnitt när det bara är 5 bilar. Men här var nice, Dom's Charger. Vi ser ut och, jag ska hämta vår Dom's Charger. Jag vet inte vart den är någonstans. Oj, där lägger jag till lite. Vi får kolla. Jag tror vi kan ringa mekanikern och kolla vart den är, så kan ni få se den. Den är också typ där lite såhär Dom's Charger liknande liksom. Men det så kan man göra, om jag tänker på nu i alla fall, man kan göra bilarna från första filmen. Kommer ni ihåg i början när de åker där med... när de åker rånet på lastbilen så åker de upp såhär 3 stycken såhär Civics. Helt svarta med såhär grönt neon. Alltså det är så cool scen. Det är en så skön scen. Integrity Way, bort tittar vi den? Ser ni den? Jag söker bläddra förbi den alltså. Mamba topless. Dux, här har vi den. You're too close to your personal vehicle. Oh, ja, men hoppar in i serien då. Vi hoppar in i seriens bil och sen så kan vi ropa på den senare. Nice, vi får köra bort från vår bil ett tag. Det är någon som sitter och kör den så att vi kommer inte komma bort från. Vi kollar. You're too close to your personal vehicle fortfarande. Kan vi ropa in den? Måste en bit bort en bit till. Men vi ska ta oss andra garage i alla fall. Kolla in man här. Men det var ett nice Fast and Furious garage. Det var riktigt bra jobbat av honom alltså. Det var snygga bilar. Det var nice. Bra grejer. Det är fett kul med såhär tema garage i GTA. Jag har haft en gång. Gud vad den här bilsnummers bil brinner. Har den blivit typ sprängd eller? Simpa, jag säger nu. Välkommen. Nice. Välkommen man. Kul. Roligt att han har hittat dit. Men det var väl... ja, jag glömde bort vad jag skulle säga. Någonting. Men det var i alla fall nice med temagarage. Just det, jag har ett temagarage en gång. Och det var när jag hade såhär Skittles garage. Kan du ihåg det? Jag hade... Jag tror vi hette typ såhär Skittles någonting. Ja, vi skötte lite. Ja, klart. Och då hade vi 5 stycken... Vi hade ena garaget var såhär regnbågens färger. Och andra garaget, eller andra sidan av garaget var helt svart. Och då var det 5 stycken... vad heter de? Turismo? Nej, inte alls Turismo. De heter så mycket som... Nej, Dubashay Massacre. Massacre var det. Oh, det här var nice garage. Här var nice garage. Okej, så vi börjar här. Var den här? Han har sin sköna Osiris. Den har vi sett förut. Den är faktiskt riktigt snygg. Den är så cool, så röd. Så röd-rosa färg liksom. Den ser ut som så här ruby. Ja, men lite så här ruby känns det liksom. Den är riktigt fet. Den är riktigt snyggt. Kan du vänta här? Så ska vi hämta min T-shirt bara. Okidoki. Jag tror inte det blir utskjutsad i garaget när han går ut va? Jag tror inte det. Det var fett snygg bil i alla fall. Jag gillar den Osirisen. Den är riktigt nice. Alltså jag gillar den här röda färgen med rosa. Jag är inte jättesåld på den. Alltså jag tycker den är nice, men den är inte så super. Jag skulle inte ha den på mina egna bilar tror jag inte. Jag gillar, alltså den är snygg men den... Jag vet inte, den talar inte till mig jättemycket. Men det är en fett snygg bil. Alltså det som jag gillar med den snubbens bilar är att ni ser dem är clean. Det är såhär typ inga bilar som har custom tires. Fett nice. De är inte såhär superskrikiga liksom. De är såhär snygga superbilar, snygga sportbilar. Den här var nice i alla fall, och så vidare. Och så en skön äder. Jag gillar inte fälgarna såhär överdrivet mycket. De där fälgarna passar typ såhär bra på typ RX7 liksom. Skulle de passa bra på. Just på en sån 1 miljons adder, de funkar faktiskt, de funkar. Jag som satt på typ såhär S-Racer eller typ såhär par cheat adder eller någonting istället. Men det funkar faktiskt, de var sköna. De var skön bil, de var snygga vita alltså. De är riktigt snygga vita adder. Jag sa att jag kommer för att alla körde ut en adder alltså. Det var spännande tider. Jag gillar det, det är en nice bil. Och sen den Batmobile som Fredan har. Alltså den Batmobile är så nice. Det är så snygg i Batmobile looken alltså. Bara såhär offroad däck, helt matt svart, fetaste vingen. Och bara såhär skön offroad mördarbil liksom, jag gillar den. En blå Turismo också, den var nice. Jag tycker inte om Turismo så jättemycket blått. Jag tycker Turismo funkar bra i typ såhär rött har jag, alltid såhär Torino Red. Man kollar kommentarer. Och den funkar bra i gult också tycker jag.
just blått var inte såhär jättenice alltså. För att vara helt ärlig. Men det var nice turism annars. Det var nice turism annars. Men lite såhär basic liksom. Den såhär stack inte ut jättemycket. Men det var en skön bil. Här är hans T20. Och det här var en nice färg. Den var såhär racing-taggad. Men ändå såhär lite såhär halvdiskret. De här färgerna som typ var snygg på ädern alltså. Nej vad nice. Fick det bästa som jag sålt någonsin där. Så, men den här bilen var riktigt nice. Den här T20, fet alltså. Riktigt fet. Snygg T20. Kolla den här då. Kolla den här var snygg. Den här var riktigt snygg. Den här ändå inte. Jag screenshot den här då. Lite inspiration. Den var snygg. De här fällarna passar fett bra till den. Snygg ändå inte. Riktigt snygg ändå. Orange färgen passar riktigt bra på den. Jag gillar. Riktigt snygg faktiskt. Ändå inte en bil som jag saknar. Jag har ju min som jag har haft typ så här, hur länge som helst sedan GTA släpptes liksom. Vilket är en riktigt nice bil. Men Entity, nice bil. Kul att han har också. Hans FMI. Hallå, den här var snygg. Det här var typ så här lite samma färg som mina, men så lite rött. Fast den här var så här, den där var så här rött och ljust. Den här var rött och mörkt. Och den här var typ fett. Den här bilen var typ fett nice. Ska jag ta bort spoilern på Lambo? Jag tycker inte spoilern på Lambo är så nice allt någonsin. Det finns en spoiler som är nice på backen, men just den där spoilern ser så här plastig ut liksom. Men ska jag ta bort den? Okej. Men den här alltså, kolla. Den här FMI var nice. Den var riktigt snygg. Den var riktigt, rest in peace Svampbob alltså. Rest in peace Svampbob. Never forget Svampbob alltså. Svampbob-mobilen. Ni sålde för prasigt sen det blev CEO. Men det här var nice. Det här var riktigt nice FMI. Den var snygg. Här var en svacka. Jag gillar en svacka. Jag gillar, det var snyggt att den. Jag ska nu ta bort vet du det, ljusa upp rutorna lite så att de blir lite ljusare. Och sen så skulle jag som han skrev innan ta bort spoiler, vilket nog blir bra. Men det funkade med en sån här kronfälla. Det var snyggt att det inte var svarta fälla faktiskt. Det funkade. Shoot flares för Bob. Det var gulligt. Pray for some på mobilen. Alltså bästa krummedövarna någonsin är det. Själv krummedövar. Alltså ni är verkligen bäst. Alla som tittar också är också bäst. Ni är kung. Men den här bilen. Den är vacka. Jag gillar. Den var fet. Den var riktigt snygg färg. Jag gillar en sån här röda färg med så olika varianter. Det är snyggt. Och sen den här, alltså gul Porsche med svarta fälgar. Alltså det blir inte bättre än så. Det är typ så här på riktigt det snyggaste. Alltså kolla hur fint det här är liksom. Det är riktigt fint. Det är snyggt alltså. Det är snyggt. Jag gillar verkligen Porsche. Kommer till asnice. Snyggt med de här fälgarna. Och sen min bästa GTS-en alltså. Jag gillar den röda färgen. Den var lite mörk alltså. Det var ett snyggt med mörkare färg. Fälgarna funkar bra på den här bilen faktiskt. Jag vet inte om jag gillar färgen eller om jag inte gillar. Ja, den är faktiskt riktigt, alltså den är typ. När man tittar på den i första början, man bara, den ser lite såhär beige ut liksom. Alltså såhär mellan mjölkfärg liksom. Men den är faktiskt rätt nice. Det, alltså det är som tråkigt, den saknar djup liksom. Den har inte jättemycket djup färgen. Men det var typ rätt snyggt ändå faktiskt. Det funkar på bilen, de här fälgarna funkar bra till den. Alltså ser jag, jag gillar hans bilsmak. Jag tycker han har schyssta bilar. Han är verkligen schyssta bilar. Entity är nog min favoritbil av dem jag sett hittills alltså. Sen så gillar jag T20 också, och sen så Fast and Furious-bilarna. I Fast and Furious-bilsgaraget så var ju Tokyo Drift Sean-bilen min favorit alltså. Den var nice. Jag ska ropa in min... jäklar, vad hände det där alltså? Jag ska ropa in vår... Your personal vehicle is already nearby. Jaha, det var Filip. Filip, lugnt om du släpper min bil. Jag ska ropa in en... Nej. Ser de... Ditt garage... Är så nice. Bra jobbat. Alltså riktigt nice garage. Riktigt nice garage. Ska jag köra iväg den? Ja gärna. Ja då slipper vi spränga den. Det var det fett när jag skulle köra iväg den. Det blir bra att köra. Tomte Creeper, kolla hans bil. Skön Mayday skrev han. Hey, vad händer? Är det knas på gång? Nice, Filip åker iväg som hjälte med bilen. Då kan vi passa på att ropa in vår... då gör vi oss redo att ropa in vår duk så kan ni kolla på den också. När vi ändå håller på med såhär Fast and Furious garage då. Men han har en nice garage. Jag gillar att skriva en spisbom. Riktigt soft. Vart hade den? Var Crips Tower va? Alltså. Your personal vehicle is not empty. Så fort han hoppar ut ur den som han gjort nu va. Nice. Alltså Filip, Zeta Filip. Skön snubbe. Han är väldigt trevlig. Han är riktigt trevlig faktiskt. Alltså alla är sjukt trevliga. Det kommer alltid. Yes, funkade. Tack. Så, sjukt. Mycket. Västman, vilken bil alltså. Här är min Dom's Charger. Ni ser, den är så här helt svart. Kromfälgar och sen så här resten är svart. Den är så här svart rakt igenom. Stackars Isaks har blivit så köttad av polisen. Så ser min ut alltså. Jag tycker om den. Och vi kan släppa in honom och krummen där med baksen. Nej. Jo, Västman.
Han blev överkörd, stackare. Men jag gillar verkligen Dom's Charger. Han hade gjort en nice Dom's Charger också. Nu har han smått på döda dem. Han har Bounty, jaha. Nej, men han får leva. Ja, alltså Dom's Charger, nice bil. Jag såg ni Westmans bil där bak, när som såg ut som en vattenmelon. Skön bil. Ja, riktigt skön bil. Alltså, kolla på min Dux. Jag gillar Duxen. Dux är nice, men alltså, ser du hans garage? Så nice. Alltså, riktigt bra bilsmak. Men verkligen, ifall du också vill ha en garage för, kom in och kolla in ett garage. Absolut, vad ska släng iväg din invite eller se till i kommentarsfältet, skriva mig på Twitter eller något åt det. Så ska jag mitt bästa för att få det att hända. Det vore jättekul alltså, det vore jättekul. Och får ni tycka om sådana garage stories och sånt, så glöm inte att like knappen. Så hjälper till, så vet jag att ni gillar också liksom. Så att jag gör de här videos för andra, så ifall inte är någon som gillar dem, så liksom dumt att göra. Jag tycker det är fett kul spinna i alla fall. Jag tycker jag skulle kolla in annans garage och köra det. Det är bra grej. Hur så, ni får fett bra. Och stort tack till Serum som precis lämnade, men som tog oss på en rundtur i sina garage. Riktigt bussigt av dem. Schyssta garage, schyssta bilar, bra bilsmak, bra tider. Men ni får fett bra. Så syns det nästa avsnitt av GTA Online.